Då skulle vi titta lite grann på ställande, sättande och läggande under marsch. Och jag har valt att göra det med leja och jag har valt att göra sättandet. Principen är densamma på alla grejerna. Vad använder sig det? Vad är sättandet? Det är att hon kan. Hon kan ju sitt på kommandon, men hon kan inte momentet under marsch. Börja med att repetera sitt. I början använder jag inte något kommando. Det är bra att klicka från rätt håll. Och så får man lite hjälp med mina handtecken. Nu får hon ingen hjälp. Nu får hon tänka själv. Bra, fint. Sitt! När jag börjar med kommandot sen så säger jag det först när hunden redan gör den. Sitt! Sitt, duktig. Sitt. Sen så börjar jag med att försöka göra det i långsamt. Att jag går baklänges för att jag ska lätt se hur hunden gör. Nu får man lite hjälp igen. Nu blir det en ny grej. Försök att komma ihåg och fortsätta att gå en bit bakåt efter sen hon har satt sig. Annars är det lätt att det är mitt stopp som gör att hon sätter sig. Det är inte kom. Och sen, nu tycker jag att det funderar hyfsat så då lägger jag in ett kommando. Så småningom, med de flesta hundraser så skulle jag vilja att de gjorde det ännu lite snabbare. Men jag accepterar detta med henne. Sen efterhand så börjar man gå lite mer i rätt riktning. Kom.
titta. Fick vi inget? Nej. Men du var duktig ändå. Och så tar vi lite, skyndar vi lite fort där, kom. Och sen har vi den. Jätteduktig. Titta. Då tar vi igen. Kom. Och när det inte funkar så kan du ta och fräsa upp det lite. Nej, det var duktigt. Bra. Så småningom ska det ju gå i bra hastighet under fotgående och utan att fundera på saken. Tänk på att inte ha för bråttom. Funkar inte när ni går, så backa och ta det ungefär stillastående eller mycket långsamt gående från början. Fin! Duktig test! Duktig test!